Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är en jämn start. Invändigt är ett Willy Blue utifrån favoriten 3 Guideline. Där finns också nummer 4 i Nara. Långt ut också 6 Kendra Silvio. 3 Guideline, 6 Kendra Silvio, sedan 4 i Nara. Galoppera nummer 3 Guideline. Då leder nummer 6 Kendra Silvio. Före 1 Willy Blue och 4 i Nara. I andra spår sedan nummer 5 Oli Follo. Första 500 meterna 1.09,7. Diskvalificerad nummer 3 Guideline Johan Untersteiner. 900 meter återstår. Ledare gör nummer 6 Kendra Silvio. Utvändigt 4 i Nara, där bakom 1 Willy Blue och nummer 5 Oli Follo. Tredje par invändigt 2 med skall i andra spår 8 Harold As. Sedan är det 11 Gibberoni, 9 Son Brick, 10 Classic Kimball och nummer 7 Up to the Chapel. Varvet efter den 12,5. 1-6 Kendra Silvio i ledningen. Via tredje spår då nummer 8 Harold As. Kommer snabbt fram då via tredje spår galopp i kön för 10 Classic Kimball. Med i spåren också 9 Son Brick och 7 Up to the Chapel. 6 Kendra Silvio leder. 8 Harold As finns nätt på utsidan i tredje spår. Nummer 9 Son Brick rygg på ledan 1 Willy Blue. Sedan 2 med skall och 7 Up to the Chapel. 6 Kendra Silvio i först in på upploppet. 6 Kendra Silvio, snett utvändigt 8 Harold As. Här kommer 9 Son Brick, längst ut kommer 7 Up to the Chapel. 6 Kendra Silvio, 9 Son Brick, längst ut kommer nummer 7 Up to the Chapel och avgör. 7 Up to the Chapel. Kvällen avslutas med en snygg spurtseger av Up to the Chapel och Joakim Lövgren, grattis! Tack så mycket! Såg långt ut fram ett tag, men han bet i bra på upploppet. Han har långa steg, så det ser inte så där explosionsartat ut när han kommer, men han får upp farten och sen håller han den, så att han är effektiv i spurten. Jämnt och bra, han gått på slutet också. Han är ju alltid med det framme nästan. Ja, det är en jättehygglig häst det här. Han gör inga fel och han gör sitt bästa varje gång och jag tycker det finns lite att slipa på fortfarande. Han kommer liksom några tiondelar hela tiden, så att han har inte nått sitt max nu tror jag. Och, ja, jättefin häst att jobba med. Det var ju Redhawks häst säsongen som var här nu. Hur ser konstellationen kring honom ut nu? Ja, det har varit 23 andelar sedan som fortsatte med honom. Och det var ju kul att vi kunde behålla honom i stallet. Och det är också kul att han fortsätter att gå lika bra efteråt. Så att, det har nog blivit en uppskattad häst från början och ända fram till nu. Och i backa några dagar så var du ju på Valla i söndags med 3 hästar till British Crown semifinalerna. Och du kvalade in alla 3. Ja, det var ju en fullträff om man säger så. Husseboko hade väl på känn att han skulle ta sig till final. Det såg väl ut som på pappret också. Men att Looks Like a Queen skulle göra det. Och Desta Fadil hade jag väl också tyckt jag hade en realistisk chans, men det är helt klart att alla 3 kvar in, det var över förväntan. Hur ser du på finalen för till exempel Husseboko nu då? Ja, jag slipper William, jag slipper KM Perdy. Nu dök det ju upp en norrländsk häst som var fruktansvärt bra i sitt försök, i mitt försök rättare sagt. Så att, det är klart att det blir inte lätt i finalen, men Husse är absolut en av dem som kan vinna den. Se fram emot nästa helg i Eskilstuna. Grattis till en snygg avslutning på kvällen. Tack så mycket. Joakim Lövgren avslutar kvällen och han gör det med Up to the Chapel.